Nu plötsligt verkar den gå väldigt bra. Jag har spolat ur. Jag har spolat ur tanken. Jag har renoverat bensinkranen där. Jag har lyft topplocket. Bytt topplockspackning. Åtgärdat pysventilen så den är stängd för gott. Jag har ju faktiskt här har jag ju den elektroniska avstängningen. Nu ska vi se här. Ska den starta på en gång alltså? Oj, lite härlig rök, men... Kanonbra, jag ska ta en tur.